Hej! Idag så har vi äran att ha med oss Jörgen Johansson. Vi kommer prata om lite skillnader om lättvikt och ultralätt, men primärt hur vi har lite olika åsikter om vad vandring med lätt utrustning är. Bägge vandrar ju lätt, men vi är olika. Vi har olika grupper, bland annat på Facebook där jag driver gruppen Ultralätt utrustning och Jörgen driver fjäderlätt eller vandrar fjäderlätt. Vi kommer titta på våran utrustning, se vad som skiljer sig, men ytterst prata om varför vi har valt den och våra preferenser och åsikter. Så att jag tänkte be dig Jörgen att du får introducera dig själv. Okej, Jörgen Johansson som sagt. Gruppen Vandra fjäderlätt, den kommer sig av att jag för 15 år sedan skrev en bok som heter Vandra fjäderlätt. Det var efter att jag hade upptäckt någonting amerikanskt som heter ultralight backpacking och testat en del av de tankarna för första gången på en vandring 2004. Och då använde jag en massa hemsydda grejer, för på den tiden fanns det inte egentligen något mycket lätt att köpa, och fanns det från små källarföretag i USA. Nu är världen annorlunda och det är väl kanske lite det vi ska prata om. Så är det. Och vi är ju vänner privat. Vi träffades ju genom grupperna och du bor ju en kvart ifrån mig, så det är lite roligt också. Men det är därför det är lite kul också att göra det här samtalet. Det är väl lite för alla, men mycket för oss. Men också att kanske bredda lite grann på vad är lätt och att lätt kanske inte är lika för alla. Så jag tänkte väl att vi börjar lite, Jörgen, med att ta fram någonting i vår utrustning och se hur det skiljer sig kanske. Och börja där. Okay. Ska du börja börja? Ja, ta fram du så tar jag fram liknande det jag har. Så kan vi se hur vi tänker. Jag har tagit med mig utrustning som jag tänkte använda i sommar. Då jag ska gå den svenska fjällkedjan ifrån Grövelsjön till Treriksrös istället tänkt. Och då börjar jag med att ta fram den absolut tyngsta prylen som jag kommer att ha med mig. Den har jag ju längst ner, Jörgen. Ja, vad är det problem? Ja. Nämligen en sovsäck från Western Mountaineering som heter Versalite och som väger 980 gram. Och den är klassad ner till minus 12 grader ungefär. Anledningen till att jag har en så pass tung sovsäck, det är ju då att jag är en gammal man jämfört med Sebastian. Och har upptäckt att ju äldre jag blir, desto mer frusen blir jag och desto viktigare är det att inte frysa på natten. Jag hämtar min. Jag har en till. Det är bra att ha dubbel. Ja, okej. Den där väger ju inte så mycket. Här är min quilt istället för en sovsäck. Den här väger 566 gram. Och den saknar ju luva eller huva och är öppen i ryggen. Jag har pratat om det i en annan video, men det är skillnaden egentligen mellan quilt och sovsäck. Den här tänkte jag ha på i princip alla mina turer i år, bland annat i Sarek. Men det är den jag använder mest om det inte är lågland och det är väldigt varmt ute. Varför har inte du en quilt, Jörgen? På den här vandringen som jag nämnde 2004 då, så hade jag en hemsydd quilt av syntet eller med syntetstoppning. Och jag använde quilt, sydde så småningom en dunquilt liknande den du har några år senare. Så småningom så tyckte jag att när temperaturen sjönk under typ 5 grader så blev det för kallt, det blev för bökigt att hålla värmen. Man behöver ju en rejäl mössa och eftersom jag sover på sidan så måste jag när jag vänder på mig se till att jag inte har den här glipan i ryggen så att jag blir nedkyld. Och eftersom viktskillnaden då mellan en quilt och en lätt
dunsovsäck var kanske 100 gram eller så tyckte jag inte att det var mödan värt längre. Nej. Men vi är överens om någonting. Vi är väldigt oöverens om väldigt mycket. Och är överens om annat. Men Western Mountaineering har jag några 4-5 säckar och quiltar. Så det vi är överens om att det är någonstans en riktigt bra sovsäckstillverkare. Verkligen. Jag brukar säga det att det är svårt att säga att Western Mountaineering är världens bästa tillverkare av sovsäckar. Men säg i så fall någon som är bättre. Och ofta så hör man inte så mycket. Hantverket är ju magiskt. Du har ju varit där, det har inte jag varit. Men riktigt fint hantverk och jäkligt bra säckar och quiltar måste jag säga. Jag har till och med träffat Jolanda vars namn står på en lapp inuti min sovsäck då. Ska jag säga det också att jag och Jörgen får inte en krona pröjs för att prata om de här varumärkena, utan det gör vi för att vi gillar dem. Bara så att det blir tydligt. Får vi inte? Nej, ingenting. Jag får ingenting i alla fall. Du kanske får det. Ja, men då går vi vidare Jörgen. Om du slänger ner den där sovsäcken, slipper den vara där. Men då, och jag tänkte säga det att jag håller med dig om en annan grej. Det är ju att jag gillar inte quilt när det blir för kallt. Men -3, och jag sover också på sida som du, bara. Där går min gräns. Då efter det vill jag ha en sovsäck. -6 har jag sovit i en quilt, men ja. Som sagt, det är smaksak. Jag har tänkt sätta fram mitt liggunderlag. Så du har du med ditt liggunderlag? Jajamän. Jag har till och med 2 liggunderlag. Men vi kan börja med det upplåsbara då. Exped Synmat Hyperlight M tror jag det heter. 345 gram. Det här har jag faktiskt haft. Riktigt. Det här måste jag säga är Expeds absolut bästa liggunderlag. Det är därför det inte görs längre förmodligen. Jag vet inte varför det inte görs. Jag vet inte. Men de gjorde ju om de här som de heter UL nu och är spygröna och skitfula. Och jag har faktiskt inte testat just den modellen. Men det här är på riktigt. Och där kan ju du prata. Du gillar ju, eller för dig är det ändå ganska viktigt att det ska vara ett bra pris på det du köper. Och det kan jag säga att det struntar jag faktiskt fullständigt i så länge det är lätt. Jag tycker att det är värt. Men vad kostar ett sånt här? Eller det ligger väl runt? Jag vet inte, 1500 spänn eller något kanske. Men det var så mycket ändå. Men det här är alltså andra omgången av samma liggunderlag. Jag fick ett liggunderlag av Expeds representant för 10 år sedan ungefär. Och efter en 6-7 års, kanske mer, av ganska flitig användning så började de poppa, som de här har en tendens att göra, att de här svetsade sömmarna eller vad det är de ger sig då. Så det var ett bra betyg att jag då köpte och betalade för exakt samma liggunderlag innan det gick ur, eller döptes om eller gick ur produktion. Som sagt, riktigt bra. Och jag har haft det, men jag kommer inte ihåg varför jag gjorde mig av med mig. Hur som helst. Vad väger ditt, sa du? 345. Men det är regular, va? Ja, det är ganska smalt och det är väl 1,80 långt som mina fötter hänger utan. Och men vad har du för ärvärde? Det är ganska Minns inte. Det är jag har för mig att det är 2,5 ungefär. Kan vara. Mitt liggunderlag är ju tyngre än Jörgens. Det här är ju ett regular wide. Ett 183 cm långt, men runt, jag tror det är 62 brett. Ett brett liggunderlag. Ärvärdet tror jag är 4,4-4,5. -10 i marktemperatur har jag sovit på det här och det är det de säger att det ska klara. Så mitt är ju, om man ska säga, varmare, lite tyngre men bredare. Så att ditt är ju faktiskt lättare än mitt. Och det är ju kul att veta, för jag trodde inte att du skulle ha någonting som var lättare än vad jag har. Men då är det ju faktiskt så att ett skäl till att jag har det här liggunderlaget och med ett sämre ärvärde än ditt, det är ju att jag hela tiden har med mig ett cellplastunderlag som väger 150 gram. Som jag använder för princip alla raster när jag sätter mig ner, lutar mig mot ryggsäcken och käkar lite choklad och dricker vatten. Och som jag har under det upplösbara på natten. Och det har ju jag också. Men mitt väger ju 85 gram tror jag. Och mitt är ju bara 1 meter gånger 60, så mitt är kortare. Så att då är totalen, om man ska ta det här, blir mitt lättare. Och det blir också varmare, men det skiljer väldigt lite. Om man säger, vi pratar gram. Och det är väl någonstans där vi skiljer oss åt, att du pratar med hekton och jag pratar med gram.
Ja, och då kan jag ju säga också att även om det du har är varmare så använder jag ju inte de här grejerna när det är -5 eller -10. Utan då kompletterar jag med ett betydligt tjockare cellplastunderlag för att höja temperaturen då. Så man kan säga att det här är tillräckligt varmt för barmark. Japp. Det var det. Ska vi gå vidare? Då slänger vi det här. Då tänkte jag, vad fan ska vi inte... Om vi ska prata om, nu vet jag inte vad Jörgen har med sig, men om vi ska prata kök då. Jag har med de 3 stora, men vi kan prata kök. Har du med i kök? Nej, Nej. ingår inte i de 3 stora. Men då, vi tar de 3 stora. Vad har vi kvar? Vi har gått liggunderlag och vi har pratat, då är det tältet. Ja. Så vi tar fram båda samtidigt. Vi gör det. 2, 1, 3. Vi har ju Samma tält. Ja, likadana. Skillnaden mellan våra tält är att jag har ett DCF-golv och det har inte du. Nej, jag har ett silnylongolv. Men Dessutom har jag moddat mitt. Så det väger 550 gram. Och vad jag har gjort är att jag har sytt i 1,5 meter ripstopp, vindtät, från marken och upp för att jag ska kunna ligga vindskyddat när det blåser. 550 gram. mitt väger 440. Men min fråga är, varför valde du det här tältet, Jörgen? Det beror på att du talade dig varm för det. Eftersom vi bor så nära varandra så åkte jag över hit och provlåg tältet i din trädgård. Därför att ett problem som jag och många med mig har som är typ 190 långa. Det är att väldigt många tält funkar inte för oss därför att man har duk i ansiktet och man har duk släpande mot fötterna. Så jag ville kolla, är det här verkligen så rymligt som det ger intryck av att vara? Och det var det och jag köpte. Men du är ju ändå, om vi säger så, du är ju inte färgad utav varumärken eller nyhetens behag. Jag är helt opåverkbar av all form av reklam. Ja, men jag är ju inte det på samma sätt, även om jag tror att jag är det. Men därför skulle jag tycka att det är lite roligt. Vi har ju valt de här tälten. Jag har ju valt det för att det är extremt lätt. Mycket plats i tältet. Dubbla absider om man gillar det. Dubbla ingångar. Man kan öppna upp hela. Låg vikt och klara väldigt höga vindar egentligen. Absolut. Jag vet ju att det har mätt upp till 18,3 med min anemometer och vet att det blåste långt mer än så på kvällen, men det är inget jag har mätt upp. Men skulle du rekommendera det här till gemene man? Eller är det här någonting som man behöver vara väldigt van eller vara en lättviktare? Eller får man nu offra någonting för att ha det här tältet, tycker du? Nej, jag tycker det här tältet är suveränt. Jag har ju i åratal letat efter ett riktigt ultralätt tält och de kommer ju från USA som funkar i svenska fjällen. De flesta amerikanska tält och amerikanska vandrare, de sover ju inte på kalfjäll, tundra, utan ofta har de skog omkring sig. Och då har man helt andra behov, eller man klarar sig snarare med tält som inte tål lika mycket. Så det här är det bästa hittills. Så jag skulle man behöver inte vara minsta specialist för att använda det här tältet i fjällen. Nej. Men det är ändå kul att vi har hamnat i ett likadant tält, även om vi har olika preferenser i det mesta. Jag tror frågan han vad för modifikation han har gjort på sitt. Jo, men det tog ju han upp här nyss. Ja, men alltså både lite mer. Ja, men om vi ska summera, du pratade som Samuel säger. Jag tycker, kan inte du filma dig själv, Samuel? Nej, då kan jag inte göra. Där är Samuel. Men det du har gjort egentligen, det är ju att det är myggnät egentligen bara. Dörrarna på bägge sidor är myggnät då. Och då blåser det ju, om det blåser på natten så blåser det direkt på sovsäcken. Och kyler ganska mycket. Så det är något som jag har ju sytt en del tält själv då och använt den här modellen att ha vindtät, tung nylon 1,5 meter upp. Som gör att man ligger inskyddat. Och det här har jag gjort på båda sidor om tältet, alltså mot absiderna. Och det här har väl tyngt kanske 60-70 gram. Om du skickar en bild, om Jörgen skickar en bild sen så kanske vi kan få upp den. Eller? Ja, det tycker jag vi gör. Men det betyder att nu har du inte med dig något mer dosaker. Så då... Jo, jag har ju med mig en kudde. Ja, men då kan det ju sättas av min klubba.
Jörgen är ju alkis så att han har ju med sig den där med vin i egentligen. Det är ju... Bag-in-box vin, 3 liter, 52 gram. Har du den där för att den var gratis, Jörgen, eller för att du tycker att den är jäkligt bra? Delvis för att den är gratis, men framförallt därför att den har en perfekt storlek eftersom jag vill ha kudden inne i sovsäckshuvan. Och jag fick en jättelätt men allt för bred kudde av dig här om året som inte funkade för mig. Den fick liksom inte plats inne i huvan då. Vad fan kan du? Ja. Ja. Det här är ju du. Jag har ju en från C-Pax. Den här kostar väl 800 spänn. Dysa. Jo, den kostar där någonstans. Så dyrt vin köper jag inte. Nej, men du köper mycket vin för det. Och det här är väl någonstans skillnaden mellan dig och mig i grunden. Att jag vill gärna ha någonting som jag tycker är visuellt attraktivt. Men det ska också vara bekvämt. Jag skulle inte ha den här kudden av den enkla anledningen att du har den här hela pipen där. Så jag skulle ju få den i huvudet. Nej, man vänder den neråt. Ja, men det där är... Inga problem. Men om den kostar 800 spänn, ska du köpa den då? Nej, aldrig i livet. Så ska jag betala för någonting som man kan få gratis. Ja, men hur mycket är priset anledningen till, om vi säger så då? Alltså, om jag hade hittat någonting som fungerade bättre, som hade kostat pengar, så hade jag köpt det. Ja. Men du gillar den? Alltså den vikten är ganska oslagbar. Och att storleken är perfekt för min del. När jag ligger på sidan så är det precis lagom högt. Jag tycker faktiskt storleken var bra. Men jag trodde de var större. Men du ser, min är ju inte mycket större nu. Nej. Och nu kör inte du med quilt så jag kopplar ju på den. Men som sagt, det är en kudde så det är inte med det. Du gillar din och jag gillar min. Men det var allt du hade med egentligen. Jag har med mig en ryggsäck också. Ja. Det här är då en ryggsäck från ett företag som heter GoLite, som var ett av de allra första som började tillverka lätt och ultralätt utrustning inspirerad av en man som heter Ray Jardine. Den här ryggsäcken fick jag av agenten 2008 och det var ungefär samma år som GoLite gick i konkurs. Rätt mycket som gick i konkurs i USA 2008, inte bara i USA. Den rymmer 52 liter, har en ganska stor ficka här bak och lite sidofickor. Den var ramlös på sin tid. Jag har modifierat den genom att sätta in en så kallad blompinne, en utformad pinne här på ryggsidan. Totalt så väger den 655 gram, vilket även idag är väldigt lätt. Jag tycker den är ett kanonbra exempel på att att lätt utrustning håller. För den här har alltså då, 17 år på ryggen och jag har använt den mycket. Inklusive 2 månader på Gröna bandet 2020. Kors och tvärs över Sverige på Coast to Coast Sweden. Plus en massa andra vandringar. Och den är fortfarande still going strong. Jag kommer använda den i sommar när jag ska ut i fjällen i 2 månader. Ja. Och som du säger, 17 år. Och du är ju ute ganska mycket. Hur många dagar skulle du uppskatta att du har haft den här med dig och liksom vandrat? Och du är ju heller inte den mest försiktiga med allt heller, utan du använder ju... Jag menar, det är inte glas du hanterar när du kör med. Nej. Jag är väl lagom försiktig, typ. Vad ska jag gissa? Jag behöver inte säga exakt, men mellan tummen och... 300-400 dagars vandring. Ja, och jag har gjort lite undersökningar i mina grupper, jag har ju fler. Men i snitt så är man ute mellan 1 till 2 veckor om året. En vanlig, om man ska säga, vandrare, friluftsentusiast som är ute lite grann. Och då låtsas vi att det är 10 dagar i snitt då man är ute om året. Så att 200 dagar. 300-400 dagar. Ja, så det är alltså för gemene man 40 år. Om man ska ta det. Man brukar ju prata om Hilleberg, att det håller väldigt länge och det är ju jättefina tält. Men då blir min fråga ofta, hur många dagar använder du tältet? Man pratar ju också ofta om Hilleberg som man har haft i 30 år. Men av de 30 åren så kanske det ligger på hyllan 340 dagar. Så att det är ju inte hur
länge man har haft någonting, utan det är egentligen hur länge man har använt grejerna. Annars så kan de ju hålla hur länge som helst. Eller vad säger du? Nej, men det är ju ett argument som ibland kommer fram att hållbarhet är viktigt. Och det är det ju ur en del aspekter. Men om man köper grejer som man använder så är jag nöjd om mina prylar håller 5 till 10 år. Att de är tillräckligt hållbara. De ska ju inte gå sönder så fort jag går ut i skogen med dem, såklart. Va? Men däremot, jag menar, om man har utrustning som är 30-40 år gammal. Ja, det är ju väldigt få som har en bil som är 30-40 år gammal. Det har ju skett och sker ju hela tiden en teknisk utveckling på det här området. Och de flesta av oss, de byter inte grejer för att de har blivit utslitna. Utan för att det har kommit någonting som är bättre. Och ofta så kan det handla om att det som är bättre är också lättare. Men det behöver ju inte vara det. Ryggsäckar har ju blivit tyngre och tyngre de senaste 20, 30, 40 åren. Ja, jag byter ju långt innan det är utslitet. Så jag har ju ingen 17 års erfarenhet av en viss specifik pryl som du har, kan jag ju säga. Jag kan väl säga då om den här ryggsäcken att om jag hade hittat något som var lättare och bättre så hade jag bytt till det. Men det har jag inte gjort. Alltså det finns knappt någon, jag tror inte det finns någon ryggsäck som väger 655 gram som inte är ramlös och som rymmer 52 liter. Även ultralätta ryggsäckar har en tendens att gå upp en del i vikt. Men, men den där är ju ramlös från början. Sen har du men i grunden är det en ram. Men C-Packs har ju... Ramen har adderat 55 gram så den väger 600 gram när den kördes. C-Packs är ju väldigt, väldigt lätta. Så de har vi lättare i den volymen. Men annars har du rätt. Det har blivit tyngre. Jag har ju en från HMG. Du har ju fler ryggsäckar, ska vi säga. För att en av anledningarna, jag såg den här första gången faktiskt på grund av dig. När jag tittade på din bok Vandra fjäderlätt. Då har ju du, fast du har en, vad heter den då? Den heter... Porter Pack. Porter. Så är det. 70 liters. Och jag tyckte att det var så jäkla snyggt med vita ryggsäckar. Och jag vet att det är många som tycker det nu. Men det var någonting. För jag var ju van med den vanliga ryggsäcken. Jag hade en från Fjällräven. Och från Osprey och lite annat. Men det var ju mer traditionella ryggsäckar. Så det här var ju ganska nytt. Men som sagt, du har fler ryggsäckar. Men den här... den här är ganska ny för mig. Den väger knappt 500 gram har jag för mig. Min lighterpack kommer finnas i beskrivningen. Men den här är ju på 28 liter. Räcker för mig med mat för en vecka. Jag vill ju ha så låg volym som möjligt. Och det jag vill ha, det är ett material som är tätt för fukt. Och det är ju antingen DCF eller DCH som det här, eller Ultra. Men den där är inte vattentät i materialet. Alltså jag brukar säga det att om någonting är vattentätt, då är ju frågan hur lång tid efter att man lämnar butiken kommer det att vara vattentätt. Min erfarenhet är att ryggsäckar förr eller senare börjar läcka därför att sömmar och liknande infästningar av axelremmar och sånt är utsatt för en belastning. Tyngden av ryggsäcken, varje steg man tar gör att sömmarna frestas på. Så förr eller senare kommer de att börja läcka. Så därför tycker jag det finns en viss charm i att det var en snubbe som för 25 år sedan tog fram en ryggsäck som var gjord av nät. Där principen var att ryggsäckens enda uppgift är egentligen att hålla packningen på ryggen. Att sen skydda utrustningen från vatten, det får man göra med vattentäta packpåsar. Och det är ju lite som det. Den här är ju det jag gillar med täta material. För det är som du säger, sömmarna och även på den här. Det är ju här det brukar läcka in, just i axelremmarna. Jag har ju inte haft någon ryggsäck som har läckt in. Jag har ju fastnat på Hyperlightet som sitter väldigt bra på mig. Och det är egentligen det enda viktiga med ryggsäck tycker jag. Det är att den sitter bekvämt. Men för mig har det inte läckt in. Även om jag har haft den jag haft längst. Kanske jag hade 200 dagar ute. Och sen är ju frågan hur många dagar i regn. Men som sagt, jag kan gilla att jag kan ställa den här ute. Och det kan regna på den. Och jag behöver liksom inte tänka på det. Mer än att, och den suger ingen fukt. Men som sagt, smaken är ju olika. Men du har ju en likadan eller liknande själv. Som du ibland. Men då tänkte jag
att vi skulle istället för bara prata specifik utrustning prata om vad egentligen skillnaden är, och då blir det mer vad fjäderlätt eller lätt är och ultralätt och vad det är för oss personligen, för det är mycket personliga preferenser i det. Men om du börjar att berätta vad fjäderlätt eller lätt vandring är för dig. Som jag kanske har nämnt så väcktes mitt intresse för ultralätt vandring och ultralight backpacking för drygt 20 år sedan. Då var viktgränsen för ultralätt 12 skålpund, vilket då blir 5,5 kilo. Idag är viktgränsen för ultralätt 10 skålpund, vilket alltså blir 4,5 kilo. Jag tyckte då att det är ju lite gummiparagrafer över det hela då. Varför måste man låsa sig vid en viss viktgräns? Det viktiga är ju att man inte går runt med 18 kilo på ryggen när man klarar sig med 10. Och därav föddes tanken att med vandra fjäderlätt att inte ange speciella viktgränser, utan den enda viktgränsen egentligen som jag plockade fram och skrev om var ju 3 för 3, att de 3 stora tillsammans bara ska väga 3 kilo. Då har man lagt grunden till en riktigt lätt packning. Men sen, och det här är ju ett område där Sebastian och jag skulle inte säga att vi är oense, men vi ser olika på det. Varför är det så viktigt med 4,5 kilo? Det är bara, alltså det jag ska vara tydlig med att i min grupp ultralätt så har vi ju inga drivkrafter för andra på 4,5. Utan för mig, alltså, om vi ska säga den enda definitionen som det finns någon form av konsensus världen över idag, det är ju att ultralätt, om man nu ska definiera det, är en basvikt på 10 eller pund eller pounds eller 4500 gram. Alltså det är ingenting som är en sanning, men det är en konsensus som råder. För mig är det roliga med vandring och lättvikt, det är ju drivkraften att komma i mål någonstans. Alltså att ha någon drivkraft hela tiden att komma framåt. Och då pratar jag bara om mig personligen. Det finns ingenting i ultralättgruppen att du ska nå 4500 gram, utan det är mer en definition på vad är ultralätt för mig. Och då har jag skapat gruppen efter det. För mig så och enligt min åsikt och den erfarenhet jag har fått genom de här åren, det är ju att jag har ju satt maxvikter på allt. Från liggunderlag till sovsäckar, till byxor, till regnkläder, till precis allt finns det en maxvikt i gruppen. Tipsar om någonting som är tyngre så tas det bort. Och det är för att jag ser det som en mycket lättare väg och en mycket tydligare väg att bli lätt. De flesta människor, de tycker om, och det har jag märkt för jag har fått väldigt mycket PM från folk, det är att vad är lätt egentligen? För det vet man ju inte. Någon som har en kajka på 3,5 kilo, om den köper en ryggsäck på 2,7 kilo, då är ju den lättare. För den är ju det lätt. I fjäderlätt så finns det ju, jag vet ju inte vad som är lätt. För att jag kan lägga upp min 2,7 kilos Osprey-ryggsäck och säga att jag köpte den här och nu har jag sparat 2 kilo eller 1 kilo för den här. Och jag som läser det här då, jag kommer ju tänka då, ja men den här är ju med i fjäderlätt så det är ju en lätt ryggsäck. Så ser jag det. Av den anledningen så skulle jag säga, och jag säger det inte för att jag tycker fjäderlätt är extremt bra för människor som kanske är dels kanske äldre som inte vill nörda ner sig så mycket, men också nya inför det här med lättvikt. Min grupp är ju väldigt tydlig, mer om man ska säga hård. Men jag tror att du kommer bli lättare i ultralätt utan att du behöver kompromissa med något. Och jag tror att folk gillar den tydligheten. Det är väldigt enkelt att bli lätt. Samuel som filmar här till exempel. Han har ju, var det förra året du gick med 27. Och efter ett år i ultralättgruppen så var det för basvikt nu? Jag ligger under 8-7 där någonstans tror jag. Ja, och du ska byta ditt liggunderlag så då kommer du hamna på
måste jag säga. Ja. Och det har gått på ett år. Mm. Och då, om man ska säga, då, hur mycket pengar skulle du säga att du har investerat i ny utrustning? Är det jättemycket eller? Nej, men inte över 10 tror jag inte. Nej. Så att då får man ju någonstans se. Men jag tror ju stenhårt på den linjen att du kommer komma snabbare i mål någonstans. Och jag gör inte de här viktreglerna för mig själv. Jag gör det för att jag tror att det gynnar vandrare. Mm. Att bli lättare, snabbare och enklare. Det är inte av egen syfte att jag vill driva en linje att alla ska vara ultralätta. Utan jag tror på formatet, enkelhet, tydlighet, specificerade vikter. För att du slipper leta, du slipper kolla, undra, är det här lätt eller är det inte lätt? Och jag tror att människan är ju väldigt lat. Och då har jag paketerat det här redan, att det här är lätt. Du behöver inte undra om du kan hitta något lättare, för du kommer inte kunna hitta något lättare som gör det ska. Så tänker jag. Jag kan väl säga det då att för gruppen Vandra Fjäderlätt, det är ju så att den handlar ju om att man ska diskutera lätt utrustning. Så det innebär ju då att vi släpper inte igenom ryggsäckar på 2,7 kilo. Däremot så har vi inte satt strikta viktgränser som du har gjort, och vi är väl kanske inte lika snabba på att hoppa på folk som vi tycker pratar om lite för tunga grejer. Men det verkar fungera ganska bra. Men du och jag har ju pratat mycket om det här. Det är Martin Nordersjö och jag som driver Vandra Fjäderlätt, eller drev den från början. Nu är vi flera inblandade. Vi menade ju på att vi vill visa människor att tröskeln till att inte gå med 20 kilo på ryggen är väldigt låg. Egentligen så går det ju väldigt snabbt att minska vikt genom att till exempel sälja sin Kajka på 3,3 eller 3,5 på Blocket och sen köpa en 1 kilos ryggsäck som klarar samma volymer och samma vikt. Men jag håller med dig, och det här är också något vi har pratat om, att för väldigt många människor så är det triggande och stimulerande att ha ett mål att sträva mot, ett mål som är kvantifierat, till exempel 4,5 kilo då. Min egen basvikt för fjällvandringar brukar ligga på 6,5 kilo ungefär då. Och det är väl den skillnaden vi har, och vi ser ju gärna att vi lockar vanliga traditionella vandrare till gruppen Vandra Fjäderlätt, visar att det inte är svårt, det behöver inte ens vara dyrt och det är inte farligt, för även lätta grejer håller. Men vill man sen driva det hela vidare, då kan man gå till en grupp som heter ultralätt utrustning. Ja, och egentligen så är det ju... Men jag måste fråga 2 saker nu. Eller först och främst tänkte jag säga att du sa lite att vi hoppar på. Det som var viktigt för mig i ultralätt till exempel, det är ju det här med god ton. Mm. Vi hoppar ju aldrig på någon som lägger upp något tungt, utan vi tar bort de inläggen. Mm. Så att du inte känner att vi har sagt att det du sa nu var fel, utan det tas ju bort, ingen ser det och ingen kommentar ges. Så det är nummer 1 som har varit jätteviktigt för mig, och det vet ju du om. Ja. Som vi driver. Det var kanske dålig formulering av mig. Det jag menade var ju egentligen just det, att du är snabbare på att plocka bort sånt som inte hör dit än vad vi är på Vandra Fjäderlätt. Och sen så sa du någonting, och det är inget kritik, det är mer en fråga. Du sa att om någon lägger upp en ryggsäck som väger 2,7, då tar vi bort den. Det betyder ju att det finns, då finns det ju någon max, då vore det ju intressant, vad får en ryggsäck i Vandra Fjäderlätt väga då? Det beror ju på hur stor den är. Om den är 70 liter då? Jag brukar säga det att ingen levande människa behöver ha en ryggsäck som väger mer än 1,5 kilo tom. För det finns till exempel Seek Outside ramryggsäckar som klarar av en last på 50 kilo. Vilket är väldigt få människor som klarar av att bära då. Så att där kan vi väl säga att om du kommer med en ryggsäck som väger mer än 1,5 kilo, då åker den bort eller räknas bort
oavsett hur stor den är då. Men jag tycker ju själv att det finns väldigt gott om ryggsäckar på en 50-60 liter som jag tycker är en lagom storlek för de allra flesta som inte vill driva det för hårt. Om man vill ha utrustning för en vecka i fjällen till exempel. Och då finns det gott om ryggsäckar som väger runt 1 kilo plus minus några hekton då. Men då finns det någonstans en maxvikt som är Ja. ungefär 1,5 kilo. Och du kommer inte gråta om det är 1,6, men det är där någonstans du har satt det. Ja, jag skulle nog plocka bort något som var 1,6 då. Så då finns det också viktregler. Ja. Fast de är inte uttalade utskrivna. Nej, de är gömda. De är underförstådda. Nej, då är de verkligen inte. För mina regler är väldigt tydliga och de är inte förstådda av alla. Men då innebär det... Ja, det är klart att det finns viktgränser. Det är ju lätt Ja, men, utrustning. men vad är det? Men då är egentligen skillnaden är att du har inte definierat toaletter i din grupp, men ni har någon form av konsensus att det här är lätt och det plockas bort, precis som i ultralätt. Så skillnaden är egentligen att dina vikter är högre än mina, eller våra. Ja. Men ni vill inte berätta om dem. Medan jag väldigt tydligt berättar på grammet vad våra saker väger. Ja, det är nog så att sätta viktgränser på gram känns inte som någonting vi tycker verkar... Ja, men 1500 är ju gram, även om det är 1,5 kilo. Det fick inte väga 1600 gram. Så. Nu hetsar jag det lite, men någonstans så finns det ju en... Anledningen till att jag sa 1600 gram, det är ju därför att det finns nästan ingen som har ett behov av en ryggsäck som ens väger 1,5 kilo. Utan någonstans mellan 1 och 1,5 kilo, det är lätta ryggsäckar skulle jag vilja säga utifrån vandra fjäderlätt och den diskussion vi vill ha där då. Sen är det ju lite likartat med tält. Det hänger ju också på, är det 1 eller 2 personers, vikten per person då och så vidare. Det kanske handlar om något kilo, men om det är 1001 gram eller om det är 999 gram som godkänns, det är ju ganska perifert. Ja, du är mer, vad ska man säga, politiskt korrekt. Absolut. Hur man gör. Jag är mer tydlig. Men jag tror, personligen tror jag att folk skulle gynnas av att fjäderlätt sa att 1,5 kilo är den maximala vikten här. För då skulle man ju som medlem då någonstans känna, okej, då kan jag förhålla mig till. Men jag förstår, vi är olika och har olika sätt att tänka och det funkar ju i vilket fall. Folk blir ju lättare och det är väl det som är det viktiga för bägge oss. Det är ju vårt mål. Många försvarar ju stora säckar med att de vill behålla komfort. Skulle ni säga att ni har tagit ner på komforten om ni har vandrat tyngre med större säckar tidigare och sen gick lättare? Har ni tummat på komforten skulle ni säga? Inte det minsta. Jag skulle säga, jag vill ju ha en så liten säck som möjligt. För att jag tycker och känner att en god centrering på ryggen med en väldigt liten säck som sitter i centrum av ryggraden och inte bygger så mycket. Det tycker jag är det optimala. Sen så om man ska säga komfort, det kräver mer av mig när jag packar den än vad det kräver att packa en större ryggsäck. Där kan du ju mer liksom slänga i dina grejer. Så det är väl lite mer jobb, men behagligare tycker jag då än att ha en större ryggsäck. För där lägger du inte sådär jättemycket värde om det är 50 liter eller du har inget mål att komma under 30 liter för en vecka. Liksom. Nej, den ryggsäcken som jag har på 52 liter, den är ju komprimerbar så att jag kan ju få den väldigt liten om jag behöver en 30 liter säck då. Va? Eller om jag bara har 30 liter utrustning då. Men jag tycker man kan säga det just vad det gäller komfort att den stora skillnaden då som du är inne på Sebastian lite för min del, det går mellan ramlösa säckar som kan vara extremt lätta. Där får man vara väldigt noggrann med att packa. Speciellt om man inte är ultralätt utan kanske fjäderlätt då. Däremot så, jag nämnde ju Seek Outsides ryggsäckar som väger mellan 1 och 1,5 kilo. De är ju gjorda enligt samma modell som Fjällrävens ryggsäckar gjordes på för 50 år sedan. Alltså ramryggsäckar, external frames. Det är bara, och Fjällrävens 70 liters säck som jag hade i många år som jag köpte typ 1975. Den vägde ju
ungefär 2 kilo. 2,1 kilo tror jag den vägde då. Va? Med moderna material så har man alltså kunnat pressa vikten till 1500 gram för en motsvarande säck, eller till och med för en 100 liters säck idag. Medan fjällräven har gått i den andra riktningen och deras flaggskepp idag, Kajka, väger över 3 kilo. Vilket känns helt omotiverat, men uppenbarligen så säljer det som smör. Ja. Ja, men mycket handlar ju om att folk är nya och de har en fysisk butik som man känner sig trygg med. Så att jag förstår ju varför. Men jag menar, alla har ju varit nya och jag menar, jag tänkte ju inte på att jag skulle ha lätt utrustning när jag började, utan jag ville ju ha en Kajka. Jag har aldrig haft den för jag hade inte råd på den tiden, men det var ju drömsäcken. Den är ju ganska snygg, måste jag säga, om den är svart. Så designen har de ju fått till. Men som sagt, vi ska inte prata om hur fina fjällräven är, utan vi ska prata om lätt. Det jag också tänker gällande fjäderlätt, om vi ska prata skillnaderna mellan ultralätt. Vi har pratat om att det är 4500 gram som är någon konsensus för vad ultralätt är. Men vad tänker du är den stora skillnaden i tänket? Alltså om du skulle generalisera lite grann i en lättviktsvandrare och kanske de medlemmar som är ultralätta. Ser du att det skiljer sig någonting i mentaliteten vad man tycker om prylarna? Ser du att man är mer prylmedveten eller prylnörd i ultralätt? Eller hur ser du på det? Ja, alltså om man ska pressa sin basvikt då till 4500 gram, då måste man ju vara extremt prylnördig. Så det tror jag att det kan man nog säga. Det går ju inte utan att vara väldigt viktmedveten och ständigt jaga lätta alternativ till de prylar man har. Och kanske framförallt fundera över, behöver jag verkligen ha med mig det här eller inte då? Sen kan det ju vara en viss åldersskillnad, jag vet inte. Du var inne på att Vandra fjäderlättgruppen kanske är lite äldre, och det är möjligt att det är. Det kan ju dels handla om erfarenhet, men också det här med att jag behöver en varmare sovsäck idag. Jag behöver än vad jag behövde när jag var 25. Jag vill kanske ha med mig en extra behaglig tröja som förstärkningsplagg, och så på den bogen då. Ja, och någonting annat, någonting som jag har, jag ska säga det, vi gillar ju att hetsa varandra lite grann. Det är inte bara jag nu. Men det jag brukar säga till Jörgen, det är ju att fjäderlätt, ni är ju väldigt prismedvetna. Jag kommer ju från det i början. Min åsikt är ju att vandring, nu har ju alla olika ekonomi och olika förutsättningar och möjligheter, men för min del som är ute så pass mycket och det här är min hobby, så ser jag att pris är ju sekundärt. Alltså jag köper mycket begagnat. Jag startade i gruppen Ultralätt utrustning, köp och sälj. Dels för att få ett cirkulärt, en hållbarhet i det där man kan sälja sin utrustning och den snurrar ju runt. Men också att man ska kunna hitta bra begagnad utrustning som går in i ultralättgruppen och kunna få det men då billigare då. Så jag köper ju det mesta begagnat det jag kan. Men pris är ju någonting som vi sällan pratar om. Det gör ju ni, du och Martin driver ju fjäderlätt. Och där är det ju väldigt, väldigt mycket att det ska vara billigt, eller vad jag kallar lågt inköpspris. Men vi har också pratat det vad jag har betalat för min utrustning, som är inköpspriset är ju väldigt högt. Men eftersom att jag köper den oftast begagnad och säljer den till ungefär samma pris 1 år senare, ibland inte all, men mycket, så betalar jag väldigt lite för utrustningen som jag har. Du brukar ju prata om det ibland. Så att jag skulle säga inköpspriset är ju en sak. Men billigt för mig, det är ju under vad kostade ditt tält från att du köpte det tills du var klar med det. Och jag tror det är också en parameter att ta in. Men ni pratar mycket om lågt inköpspris i fjäderlätt. Det ska kosta lite. Vi brukar skoja om Felix-skålen. Jag vet inte kan inte du berätta om den, Jörgen? För det är det jag minns mest av fjäderlätt.
Okej, jag har alltså en matskål som jag använder som väger 17 gram. En plastskål som man får om man går till frysdisken på ICA och köper en fryst soppa eller fryst pastarätt ifrån Felix. Och det tycker jag är en idealisk matskål därför att den väger ju mindre än någonting annat jag har hittat. Den tål kokande, den tål frostgrader. Oerhört tålig även om den blir bucklig i packningen då. Va? Så det tycker jag är suveränt. Men sen kan man ju naturligtvis skippa det där med matskål. Helt Jag har ingen matskål. Nej. Men den minns jag. Och sen har jag skojar med det mycket om det här pajskyddet som ett vindskydd. Ett jäkligt bra vindskydd måste jag säga, så det är inget fel på det. Men linjen lite grann handlar ju om att inköpspriset ska vara lågt. Där jag brukar tänka att en hobby får kosta om man nu känner att man vill investera. Alltså jag tycker kanske lite att du överdriver det här med prismedvetenhet, eller att det ska vara lågt pris. Men någonstans så kommer det här ifrån att många människor som är okunniga om lätt utrustning, de tror att lätta prylar måste vara dyra. Och det är en fråga som dyker upp ganska ofta tycker jag. Ja, men är det inte himla dyrt med lätta prylar? Och det här har ju då pågått under de decennier som Martin och jag har hållit på och drivit det här med lättpackning. Där vi just för att slipa ner trösklarna från att gå ifrån traditionell utrustning till lättare utrustning också vill lyfta fram att nej, det behöver faktiskt inte vara så att lätt utrustning är dyrare. En superlätt högkvalitativ dunsovsäck kostar mycket pengar. Men som regel är det så att en ryggsäck som rymmer 50-60 liter och väger 1200 gram är ganska mycket billigare än en motsvarande ryggsäck som väger 3300 gram. Och det där gäller ganska mycket prylar. Så det handlar om att lyfta fram att det behöver inte vara dyrt att bli lättviktare. Sen är det också en del av ett slags minimalistiskt tänkande då. Och där du är mer intresserad av till exempel packvolym, vilket jag tycker inte är speciellt intressant. Det är intressantare med vikt. Du är intresserad och det är viktiga för dig med design, att det ser snyggt ut. Struntar jag fullkomligt i det, därför jag ser ut som en vandrande julgran när jag är ute och går då, va? Så man har ju liksom olika preferenser, men en del av den fortsatta minimalismen när man tittar på och filar på sina prylar, det är också det att ja, men om jag har en pryl här som jag vill ha som väger 500 gram och en annan som väger 600 gram som är 1000 kronor billigare, så tar jag förmodligen den som är 100 gram tyngre. Därför att prisskillnaden motiverar inte så lite vikt. Och då är ju 100 gram ganska mycket. Säg 50 gram eller 20 gram eller någonting i den stilen. Nej, men jag har börjat säga. Jag har ju just det där med att det vandra lätt är dyrt. Det har jag också hört många gånger. Det jag brukar göra då, det är att jag brukar göra en jämförelse med kanske en kajka då som kostar 4 000 kronor. Ett Fjällräven Kebtält, jag minns inte vad det kostar, 8 000 någonting. Och liknande produkter och bara visar någonstans att, jag menar, det beror på vilket segment du väljer. Det finns ju finns ju produkter inom lättvikt i DCF och dyra material som kostar en 10 000 för ett tält. Jag menar, våra tält kostar där omkring. Men det betyder ju inte att allting, du har ju ett spann och olika segment där det är premium eller medel eller lågpris. Och det finns ju i tungt också där du har premium som Fjällräven eller Hilleberg. Där du har lågpris som är Nature Hike till exempel, eller Lanshan tält, eller alltså det är ju spannet. Men jag menar, du kan ju, så länge du vet var du ska leta, och det är väl där vi hjälper folk att hitta sitt segment eller sin pryl till ett pris som passar plånboken. Jag kan väl säga att ett praktexempel på produkter som jag inte tycker är värda sitt pris, det är ju titan. Nu har jag inte priserna exakt, men låt säga att jag har att välja mellan en kastrull i aluminium som kostar 150 kronor och rymmer 6 deciliter och en i titan på 6 deciliter som
kostar 450 kronor. Viktskillnaden är kanske 10 gram. Och titankastrullen inte ens bättre att koka i. Då skulle det aldrig falla mig in att välja titan. Men titan är ju liksom ett väldigt sexigt material. Det är väl kanske lite extrem kring hur jag ser på pris då. Va? Sen kan vissa andra saker vara väl värda sitt pris och ett högre pris. Jag måste säga att jag väljer inte titan på grund av att det är titan eller att det är sexigt, utan det som finns i aluminium finns inte i den volymen som jag vill ha det. Toaks till exempel, som jag har kastrull ifrån, det är ju titan. Hade den varit i aluminium så hade jag inte brytt mig, så länge den hade formen och volymen. Så att jag hör vad du säger, men jag tror aldrig jag har hört någon, just det där med titan och aluminium. Aluminium är ju egentligen ett bättre material, för det kan du ju oftast lättare göra annat än att koka vatten i. Titan det fastnar ju ganska mycket i titan om du ska till exempel laga någonting. Nu finns det de som tycker att titan funkar bättre, men ja, just där så spelar det ingen roll för mig om det är titan eller om det är aluminium. Det är mer att det finns så lite inom segmentet i aluminium. Vill man ha ultralätta kastruller som det vi pratar om, så har ju många amerikanska ultralätta vandrare valt någon slags grease can som man kan köpa på Walmart, som volymmässigt och är ganska lika de här olika Toaks och andra kastruller som rymmer 6 deciliter eller någonting sånt. De kostar naturligtvis nästan ingenting. Så att det är möjligt att det går att hitta volymer som passar. Va? Vi ska summera säcken eller få ihop det här. Och då sa Samuel att hur knyter vi ihop säcken? Och då pratade jag och Jörgen om egentligen vad som förenar oss. Och det är ju egentligen inte varken prylarna eller att vandra lätt själva, utan det är ju vårt gemensamma mål att få fler att vandra lättare. Och det är väl där vi har funnit varandra, jag och Jörgen, förutom att vi har samma intresse. Eller vad säger du, Jörgen? Absolut. När jag gick Gröna bandet för några år sedan så förvånades jag över hur fruktansvärt många människor det är som går med alldeles för stora, tunga ryggsäckar. Och fullkomligt i onödan, därför att det finns lätta prylar som funkar. De behöver inte ens vara dyra. De håller. Och jag kan man väl säga ägnat en stor del av mitt vandringsliv att bevisa att man kan gå med en 1 kilos ryggsäck till exempel en månad ensam i norra Alaska. Och det funkar alldeles utmärkt. Att lätta tält håller för långa vandringar. Det är så många som idag har visat det. Man kan gå med lätta skor och så vidare och så vidare. Så att vi plågas väl gemensamt av att det är så få som fortfarande verkar ha upptäckt detta utav alla vandrare. Och det är vår gemensamma mission då. Va? Och kan vi få folk att bära lättare packning, vare sig det ska vara fjäderlätt eller om det ska vara ultralätt. Huvudsaken är att man inte går med 20 kilo i onödan. Så är det absolut. Min drivkraft kommer från dels att jag själv har ju vandrat tungt, eller mycket tyngre än jag gör idag, och har inte orkat gå. Jag har varit trött. Idag så kan jag springa runt 45-50 kilometer på en dag utan att känna att jag är trött. Men jag har en lillebror som har en Kajka 100 liters säck som han skulle gå från Nikkaluokta till Abisko. Det tog honom 2 dagar att komma från Nikkaluokta till Kebnekaises fjällstation. Och då märkte ju han att det här kommer ju aldrig gå. För att han var helt slut med sina 30 kilo på ryggen. Han har fortfarande kvar ryggsäcken, men det visar någonstans, och det visade mig att hur stor skillnad det är för turen. Det är inte bara det att man ska ha något sexigt material eller ha en viss basvikt, utan det gör extremt stor skillnad för turen. Man begränsas, man kan inte göra den turen man hade tänkt. Det ska ju vara skönt att vandra. Man ska inte begränsas av sin vikt på ryggen, och det gör otroligt många idag. Och det är väl det som är vårt mål, är att folk ska slippa det. Sen att vi gör det på helt olika sätt eller ganska olika sätt för att vi tycker att vårt sätt är bäst eller gör mest nytta. Men i slutändan så gör bägge de här grupperna eller vårt engagemang att folk faktiskt
vandrar mycket lättare idag än man gjorde tidigare. Och våra medlemmar skulle jag säga är de lättaste vandrarna av alla. Just för att man har fått tänket och få hjälp med att bli lättare. På olika sätt, men i slutändan blir ju resultatet en lättare packning. Och att man njuter mer av vandringen då. Va? Att man inte tittar bara på sina egna tåspetsar när man flåsar sig fram, utan man faktiskt kan se på omgivningen. Och någonting som jag ska flika in, det är att vissa trodde att vi var konkurrenter i grupperna. Och det har ju hängt med ganska länge och jag får det ibland fortfarande också. Men det finns liksom ingen konkurrens. Jag och Jörgen skiter i om vi har 10 000 eller 100 000 medlemmar, utan sen är det såklart roligt att många är med och blir lättare. Men drivkraften är ju att få människor att vandra lättare. Och jag ska välja, jag ser ju det idag, de senaste åren har ju faktiskt folk, om man tittar på fjället hur det ser ut. Man ser mer lätta tält, lätta ryggsäckar. Jag vet inte om du har pratat en del om det, men min syn är det att det ser annorlunda ut. Det är en jättestor skillnad från när jag började 2004 med hemsydda grejer i fjällen. Det finns grejer som jag sagt tillgängliga, men också fler människor på fjället som använder dem. Men det är fortfarande så att det känns som 80-20-regeln, att 80% av de vandrare jag möter längs Kungsleden eller vad som helst har onödigt stora ryggsäckar, onödigt tung packning och borde kunna ha en njutbarare vandring om de öppnade ögonen och blev medvetna om att det går. Ja, och det är ju lite det som vi försöker på olika sätt göra. Jag tror ju mitt sätt är snabbare än ditt och får människor lättare. Men det är bara vad jag tror. Vi har ingen aning, vi har inte gjort någon undersökning på det. Men eftersom båda vi tycker själva att vi vet bäst om allt. Och det är väl därför vi har en så god relation, för att vi är båda lite halvnarcissister. Så får vi väl tycka det. Huvudsaken är väl att folk inte bär så mycket. Och det tycker jag att vi har lyckats väldigt, väldigt väl med. Det var väl det. Jag skulle vilja avsluta med, och Jörgen ska få säga sitt, men den här samtalet är väl mycket för vår skull, skulle jag säga. Att vi kan titta tillbaka lite grann, och jag hoppas att den som tittar har tyckt att det var lite intressant ändå. Även om vi inte förväntar oss att så många kommer ha sett ända hit. Eller vad säger du, Jörgen? Nej, vi hoppas att andra tycker det här är lika kul som vi tycker. Och som sagt, vandra fjäderlätt eller vandra ultralätt. Skillnaden är inte så stor. Skillnaden är väldigt stor mot traditionell packning.